Kör! Ja, invändigt ett Laressa, försiktig inledning från 1,50 spelare nummer 4 Alonso som hamnar bland de sista fram som tvåa, 10 Supernisse. Utvändigt ledaren hamnar nummer 7 Jet Moonheart, sedan på innerspår finns 3 Bubblilla Day. I andra spår sedan som första häst nu en bra bit ner i fältet finns nummer 2 Maja Lisa som avanceras framåt här som första i andra spår. Bakom 9 Carlos med Måsa, sedan ser vi 4 Alonso. Samtidigt som det är full fart i andra spår på 2 Maja Lisa som galopperar. Galopp för 2 Maja Lisa. Då har vi avverkat 500 meter för Laressa stel på 1,19,2. Följd av 10 Supernisse som finns bakom sedan nummer 7 Jet Moonheart. Förnyat angrepp då efter galoppen nummer 2 Maja Lisa som kommer fram utvändigt. Ledaren återigen ger andra ytter till 9 Carlos Mimosa. Lite väl längre ner sedan som 4 på innen finns 3 Bubblilla Day. Avslutar fältet på innespår gör 8 Komet Yamakan, avslutar sedan i andra spår gör 5 tidiga Jet som bara framför sig har nummer 4 Alonso. Samtidigt som 1 Laressa kommer till passering 1000 meter utav kvällens tredje lopp. Avverkar sitt första varv på 19,1. Och vi är ställningen här inför slutrundan. Då har vi galopp i kön för 5 tidiga Jet. Laressa ger sig ut på slutrundan med 2 Maja Lisa på utsidan. Allt jämt en bra bit ner i kön finns favoriten i loppet nummer 4 Alonso som trea i andra spår. Bakom där nu så ut som näst sistest i andra spår nummer 3 Bubblilla Day avslutar. Gör 8 Komet Yamakan i andra spår. Bakom ledaren 10 Supernisse följt av 7 Jet Moonheart. Sedan lucka till 5 tidiga Jet. Där har vi hela fältet som ger sig ut här på den sista botten långsidan. Nummer 1 Laressa leder. Kommer till 1500 meter och verkar om på 18,6. Har nummer 2 Maja Lisa på utsidan. Nu kommer attacken ifrån nummer 4 Alonso via tredje. Och det biter bra. Här kommer 4 Alonso. Det är nummer 4 Alonso som går väldigt kvickt ut i tredje spår. Innanför där finns 2 Maja Lisa och i ledningen nummer 1 Laressa. De är så gott som sida vid sida de här tre hästarna. Vi kommer här i utgången av den sista svängen. Lucka ner till de övriga. Nummer 3 Bubblilla Day provar. Men allt jämt med grepp invändigt 1 Laressa. Det är nummer 1 Laressa som leder. Jagad utav nummer 4 Alonso mitt i banan 1 Laressa. Här kommer 4 Alonso men kommer hästen så mycket närmare. 100 meter är kvar. 1 Laressa invändigt. Alonso provar den sista gången. Komma lite närmare och gör så. 1 Laressa eller nummer 4 Alonso. De kommer här den sista biten med grepp invändigt för nummer 1 Laressa. Laressa vinner karriärens första seger. Jörgen Sjönnesson i sulken. Roland Persson tränar. Grattis Jörgen. Tack så mycket. Du har kört henne några gånger. Vad säger du om henne? Där finns viss kapacitet i henne men hon är väldigt speciell. Hon bara springer och väntar på de andra. Och det var likadant idag. Här på första långsidan så var det nästan att hon avvek från loppet och ville springa hem. Mm, men i ledningen där ville du köra ändå? Ja, det blev så exakt. Så var det. Hon kanske i utbildningssyfte. Hon hade haft lite mer nytta av att gå efter någon annan, men det blev bra ändå. Var det nästa gång? Kanske. Grattis. Tack så mycket. Vi bytte något ord med tränaren också. Han står där borta. Se vad han säger om sin häst. Grattis Roland. Tackar. Det var bra va? Nu kom segern. Ja, det var fint. Vad säger de henne? Jo, hon blev lite bättre och bättre för var start. Så att, hoppas inte tar slut nu. Nej, det ska väl inte göra. Nej, jag tror inte heller. Hon är mycket grundjobbad men hon har inte gått så mycket lopp ju, så att hon utvecklas nu, tror jag. Får vi tro. Grattis. Tack. Roland Persson tränar, Jörgen Sjönnesson i sulken. Laressa har vunnit karriärens första seger.